Hej alla fina själar. Det här är Charlotta som pratar som vanligt. Jo, det är så att jag har ett jättestort problem. Och det är inte ett litet problem ska jag säga. Det är mina kläder. Överallt ser det ut så här. Och så där. Så. Och så högar, högar. Och sen ska vi inte tala om mitt dressing room. Nu får ni hålla i er. Nu öppnar jag sakta här, för det här är inte bra. Här är det inte bra. Här är det kläder. Och det är kläder. Och det är kläder. Och det är kläder. Och så är det lite kläder och handväskor. Och så är det kläder igen. Och kläder och lite smink. Ja, ni fattar ju själva alltså. Jag kan ju inte hålla ordning alltså på kläder. Det är faktiskt min allra, allra svagaste sida som kvinna i dessa år. Det är precis som att det är så kul med kläder så att... Ja, då blir det mycket. Och sen så är det kul att prova. Och så är det jätteroligt och så är det jättetråkigt att hänga upp dem igen. Så att, där har jag verkligen något att jobba på. Och jag tycker ju faktiskt att jag har ett rätt så bra rum här inne för att kunna göra i ordning. Så att jag kan gå i varje fall här inne, för det är knappt som man kan gå här heller. Så att det är liksom, ja, det ser ju. Kläder överallt. Kläder, kläder, kläder. Och det är väskor. Och det är kläder där också. Och där hänger en balklänning. Högt upp. Ja. Ja, ni ser ju själva. Alltså detta är ju panik och krig. Och ja, vad ska man säga. Röra i stora mått alltså. Och grejen är ju att jag skulle behöva en sån tjej som Therese Lindgren. För hon kan ju sortera och rensa och fixa och... Nej, det kan inte jag. Jag är jättedålig på det alltså. Det är helkass. Jag lovar, jag är faktiskt jättedålig på det. Jag försöker lära mig att rensa och sortera. Men det är inte lätt alltså. Det är det verkligen inte för mig. Jag kan ha sånt här kaos omkring mig. Det gör inget, för jag vet ungefär vad allting är för någonstans. Men... Jag kan inte... jag kan ha kaos runt omkring mig. Både mitt skrivbord, det kan ni se en annan gång. Mitt skrivbord, mina kläder. Lite i köket kan det vara. Men jag är väldigt noga med att hålla rent ändå trots allt. Alltså okej, skura golv och sånt. Det är noga med att tvätta bänkar och sånt med renlighet. Men just det här med att plocka ordning tycker jag är så tråkigt. Läggs bara onödig tid på. Men samtidigt så säger de ju det att om man kan ha oordning omkring sig, då har man i alla fall ordning i huvudet. Och det får man ju hoppas på med tanke på mitt yrke då som medium coach. Då kanske man faktiskt ska ha lite koll på huvudet åtminstone. Och det tycker jag att jag klarar rätt så bra faktiskt. Jag har rätt så mycket koll på känslor och tankar och sådana saker. Men som sagt, det här är mitt stora tillkortakommande. Alltså, här får ni veta en hemlighet om mig. Medium Charlotta Löndahl, hundviskaren. Hon som coachar folk. Hon som sjunger opera. Hon som, är en liten instagrammer och är en liten influencer och andlig sådan med mediala ting. Ser väldigt mycket spöken, ser väldigt mycket andar, ser väldigt mycket energi runt folk och kan läsa av detta. Det är jag duktig på, men detta är jag inte duktig på. Så att om nu någon som känner sig manad att ge mig några tips här på hur jag ska göra med mitt dressing room som har blivit kaos. Total kaos, var fint en gång, men fortfarande är det inte fint. Och ja, här ligger till och med lite lappar. Nej, usch. Så glömt visat. Ja, i varje fall. Men
som sagt, är det så att någon känner sig manad att vilja hjälpa mig med hur jag kan rätta till det här. Jag glömde visa en sak. Här är bakom dörren, ni vet, in till dressingroomet, så ser det ut så här. Med klänningar. Och här, och då har ni inte sett mitt rum med pälsar. Men det är bara fejk. Inget. Absolut inget äkta djur. Nej, jag är stor djurvän. Har 8 hundar och 10 katter och 6 kattungar. Nej, jag skulle aldrig få för mig att ha äkta päls på mig. Nej, det gör jag inte. Nej. Men däremot så har jag ju alltså alla dessa ytterkläder också någonstans. Och så har jag 2 skåp med skor. Det här har ju tagit lite tid att samla på sig, måste jag ju säga. Det här är ju ingenting jag har köpt under det senaste året eller så, utan jag har förmåga att spara lite på kläder också. Jag tycker ju det är roligt alltså, för det, jag köper sånt som är, om du tänker dig, vitt, beige, leopardprickigt, rosa, rött och vinrött till jul, och svart som basplagg, alltså perfekt. Det är liksom de skalorna jag använder mig av. Och då liksom med de tidlösa, då blir det aldrig omodernt. Möjligtvis om snittet kan bli omodernt, men trivs jag i det så har jag det ändå. Så jag är liksom inte slav under att alltid ha precis som det står hur man ska klä sig, alltså, för att vara modern. Nej, det bryr jag mig inte om faktiskt. Men om det är någon som känner sig manad att ge mig tips, alltså. För det första, ge mig gärna tummen upp. Jag behöver lite stöd här. Och dessutom, lyssna gärna på mig. Jag kommer ju ha vloggar mycket mer nu när jag snart får mitt nya redigeringsprogram. Ska redigera lite. Men det var så länge sedan jag redigerade. Och det var på TV2 senast när vi gjorde SAP och Äntligen måndag med Peter Settman och Elinor Get, eller Persson som hon heter nu. Och det är så pass länge sedan, och då var det så att då satt man och redigerade med band i princip, betaband alltså. Och nu är det ju absolut inga sådana saker. Men jag ska försöka lära mig detta, för jag tycker det är en utmaning till mig själv, eftersom att det är någonting jag inte riktigt kan. Och är det något jag inte riktigt kan, då vill jag hemskt gärna lära mig det. För det är liksom, alla utmaningar tycker jag är jätteroliga, förutom fysiska, eftersom att jag har ryggskada. Inte bra alls. Ja, så att utmaningar med hjärnan alltså, det tycker jag är roligt. Så ja, som sagt, har ni något tips här nu på vad jag ska göra, tummen upp och prenumerera. Och ge mig förslag på hur jag ska göra. Tusen tack alla vänner. Ljus och kärlek från hela mitt hjärta till er alla. Hej hej!